Men hörni, hur ser vårens tv-tablå ut? Jag ska ju vara med i det här Stjärnorna på slottet. Det heter Reality-stjärnorna på slottet. Ja, och det ska bli väldigt kul att få träffa Helena Bergström. Hon är ju skådespelare som jag. Visst. Bara inte Ösnöjen har sån här minfält. Det skulle inte mamma klara av. Ja, du ska ha med din mamma också. Ja, men jag måste ju ha med mig mamma, Tusse och Erika. Jag kan ju inte lämna dem hemma själva. Britt Ekland kan ju komma och överfalla. Ja, vad har vi mer på tv? Vi har ju Melodifestivalen snart. Ja, och den kunde jag fan ta och leda själv. Jag behöver ingen jävla man som så här förstör min sändningstid. Det är så jävla typiskt män att förstöra för oss kvinnor. De förstör jämt och ständigt hela tiden. Jag blir så jävla förbannad. Skavlan fortsätter som vanligt. Anna Kinberg Batra. Hvordan känns det att vara kvinne? Och Jonas Gardell har veckans föreställning varje lördag på TV2. Om han själv får välja. Och det får han. Jag blir så upprörd. Bara 2 timmars sändningstid. Det okända, still going strong. Familjen Gunnarsson kan inte sova för att de hör konstiga ljud. Och nu så känner de att det är någon som hoppar i deras säng. Men har vi inte någonting nytt då? SVT utreder fortfarande fallet GV och veckans brott. Än så länge inga spår efter fortsatt medverkan i programmet. Oj. Men du är ju med, GV. Jag kan varken bekräfta eller dementera att det verkligen är jag. Oj. Ja, det var ju nytt. Let's Dance i år igen. Det borde finnas ett program som heter Last Dance. Guldbaggegalan. Ja, och priset för årets bästa kvinnliga skådespelare ska gå till Pedra Mede i medicinen. Åh, mede, mig själv. Tyvärr måste vi vänta med andra säsongen av Full Patte ända till höst. Att vi måste vänta på feministisk tv ända till hösten är lika konstigt som att någon delar ut pris naken. Tiffany! Nu fick vi nog med hela vårens tv-tablå. Ja, jag ska ju vara med i det här Let's Dance också. För jag kan ju dansa. Jag är så begåvad på det. Nej, det ska du inte, Gunilla. Du ska vara med i Let's Dance. Kan mamma också vara med? Hatar män!